Lamporna flimrar ljust, kemikalierna kickar nu. Blandar med sprit så blir jag sinnessjuk och låt mitt liv ta slut. Jag springer från en snut, samma visa varje veckoslut. Kokaindebut, kanske ett bra beslut. Synapserna, de börjar flippa ur. En annan brud fick bli ett substitut. 0340, och hon sög min kuk. Klokhet är inte mitt attribut. Det blir blackout, blackout som förut. Kastade igen en vakterna, de kan sota det. Nummer ett på deras svarta lista. De använder mig för att få ut sin ilska. 2 veckors kurs för auktoritetsjobb. Världens avskum, ordningsvakter. Hej, hur mycket har du druckit ikväll? Hej, mer än dig, din mes. Plus har tagit GHB och DMT. Har mer larm i min kropp än folk som dött av det. Varför var nykter som en mes i pojkscout? Jag vill det vakta, lägg out. Silverplay.